Det första, hej och grattis och så vidare. Men det första Jan Andersson sa när han kom hit, att jag antar att ni har gjort något, ni skulle kunna göra ett helt eget highlights-program bara om dina chanser. Ja, absolut, det vart en del såklart. Borde gjort kanske ett eller två till. Men jag skapar chanserna och sen målen kommer. Ett gjorde du, men ett höll på att komma vid första touch. Ja, precis. Vi snackade lite om det här bakom ett... Jag trodde det var offside precis när han slog bollen, så jag tänkte bara varför vinkar han inte, men sen höll han ner flaggan hela vägen, så jag får lite för mycket tid att tänka, men jag måste pricka mål. Berätta om det målet att göra. Nej, men jag får bollen av Ville tror jag, eller av Olsson, sen hittar jag ett vägspel med Karim som uppfattar att jag kommer runt min försvarare, och sen är det bara ett touch, så det var skönt att det gick in. Pigga ben och mycket energi och förstås, men liksom, hur känner du så här efteråt nu? Känner du att du nu har du visat upp dig verkligen? Ja, absolut. Det är klart att jag har visat upp mig, men jag spelar 20 minuter så jag har lite mer att ge, det tror jag. Ja, om du ser chanserna att komma in och göra avtryck mot Danmark där du får starta? Jo, men absolut. Jag är här för att visa upp mig såklart. Roligt att vara här, men man ska inte bara vara här och liksom, vad ska man säga, bara träna, utan man vill verkligen gå ut och visa upp mig på både match och på träning, så det är roligt. Vad fick ni för instruktioner när ni kom in? Egentligen inte jättemycket, utan hota lite bakom deras backlinje, bak tre då, och sen mycket rörelse, så jag tycker vi fungerade ganska bra faktiskt. Hur mycket svider det att ni inte vinner trots alla lägen? Det är klart att det svider, men samtidigt så är det en träningsmatch. Men man vill alltid vinna, så är det. Men vi tar nya tag på torsdag blir det, va? Torsdag, då är det Danmark som gäller. Vi vill ju börja blicka fram, även om vi har lärt oss av Janne Andersson att man ska vara här och nu. Men tankar om det då? Nej, men det är klart att det ska bli roligt. En bra match tror jag. Det är ett bra lag. Och vi ska verkligen gå ut och visa att vi är ett bra lag för att vinna den matchen. Känslan i den här gruppen, så här, nu har ni ändå varit tillsammans ett tag och fått den här landslagsprägen som Janne vill att ni ska ha. Hur känner du med den här gruppen? Jättebra grupp, absolut. Bra ledare, och vi vet exakt vad vi ska göra när vi kommer ut på planen, och det är tydligt och det är roligt. Och sen är det bra kvalitet på spelarna, så det är jätteroligt att vara här.